Det är dags för en till danstävling! Klicks, rulla in danshjulet! Nästa gång kanske vi börjar med hjulet på scenen. Fast då får jag inte säga klicks, rulla in danshjulet! Och det gäller jag, så vi gör väl som vanligt. Kvällens danstävling kommer innehålla... modern dans! Och jag ska tävla mot... Hassel och Rassel Eckorsson! Med tanke på era dräkter verkar ni ha dansat mycket modern dans. Da, vi dansar en modern dans vi kallar skogdans. Vi dansar bakom en skärm och du får göra likadant med din dans, da? Okej. Som du vet är modern dans väldigt konceptuell. Och temat i dagens dans är de fyra årstiderna. Och vad har du för tema då? Det temat som jag siktar på är i väntan på ett mirakel. För det kommer jag verkligen behöva. Våren övergår till sommar. Hur får de till det där? Det här kallar jag ankan. Sommaren övergår till höst. Va? Och nu... en till anka. En anka och en anka. Och den här, det är en gås. Hösten övergår till vinter. Men hur får de till det där? Det här kallar jag bevjer upp och käkar lite sallad under sin dans eftersom ekorna kommer vinna. Jag tror inte att modern dans är något för mig tyvärr. Men ni två, löven och snön, wow! Tack. Men hur gick det för dig? Ja, den där salladsdansen. Din dansar så mycket genom att säga ingenting alls. Tack. Ja, vad säger man? Har man talang så har man. Ännu en danstävling som går till historien. Alla fåglar i luften och fiskar i havet och alla mitt emellan. Vi ses nästa gång och nu måste Bev flyga sin väg som en anka.